ner det innan eller blir det? Nej, det är ju fint, men gör man efteråt. Kör, rullar vi? Okej, för du säger hej. Nu är det nämligen så här att ganska många av mina vänner har sagt åt mig att göra det här. De har varit ganska fega, stått med en kastrull med lite is och sånt där. Gjort det själva också, vilket jag inte riktigt förstår. Jag frågade mina elever och väldigt många tyckte det var en jättebra idé och har samlat så här. Vi har två papperskorgar med 4 liter is och väldigt kallt vatten. Jag börjar ångra detta lite, men vad tusan. Vi lever bara en gång. Jag tycker att ni ser alldeles för glada ut för det här. Släng inte vatten på varandra nu. Jag spelar verkligen in nu. Jag kan inte göra det här 2 gånger. 1, 2, 3. Kristoffer Herens, det här måste du göra, och Gustav Wallman.